Är de här? Alltså du, inte dåligt med vina. Nu tog vi skotten slut. Wow. Skott. Ja. Åh jävlar. Den turkiska flaggan på. Alla hatar honom. Låt honom vara. Alltså. Skämtar du? Ja, han var What? Helvete. Det är typ 40 bilar. Den här går på Fattar Facebook. Fattar vad det här kostar. Den här går på Facebook. Det är helt stört. Jävla mongon. Ja, vi kanske inte ska stå här. Vi kommer bli skjutna. Det är fönstret. Här tror jag lite illa. De har ställt sig helt varv runt torgården. Två helikoptrar. Vart är örnen? Fan, måste fort till köket. Eller vart är den kommer gå in? Han där med...